har ju fina färger också. Det är faktiskt samma gata som jag filmade på den andra gången jag gick på hösten vid de här träden. Jag håller på med vägarbeten här så det låter lite, men det är faktiskt samma träd. Ja, det är verkligen höst. Mitt oktober. Det är rättare sagt slutet av oktober, men det är slut snart i november också. Period. Oktober 2022, på precis samma ställe. Samma ställe. Ja, så det ser ut på marken just nu då, i början eller mitten av oktober 2022.